frivilligt. Varför? Ja just det, du dansar bara med oskuld eller var det? Fan vad du ångrar dig nu, Sam. Att du släpper hit den här jävla äckliga horan från Stockholm. Men titta på! Erkänn, eller hur? Jag är så jävla äcklig för dig, eller hur? Hur fan kunde jag tro att du kunde ändra på dig? Ja, det var svettigt.
Igen! Åh! Där ja! Och högre! Ja! Så ja! Förlåt. Erik, berätta vad som hände på festen. Att dina kompisar tvingade dig. Man kan inte tvinga någon till något. Nej, kanske inte. Vi hade ändå inget kul ihop. Han var skittråkig faktiskt. Kan du inte sluta vara så hård? Jag vet vad jag gjorde. Jag vet att jag inte är värd din respekt. Men jag måste få förklara. Snälla Sandro, svara. Ida. Hej. Du, här. Var här? När Göteborgsoperans ballett hade audition för sin nya stora satsning gick en av rollerna överraskande till Sandor Farka 16. Va? Premiär på lördag. Ska du inte åka dit? Nej, sluta. Men har du sett honom dansa någon gång?